Hej! Idag är det den 21 december 2023. Det är en mycket viktig dag enligt min man. Det är nämligen hans namnsdag idag. Idag är det Thomas som namnsdag. Visste ni att natten mellan den 21 och 22 december är den mörkaste på hela året. Sen vänder det och sen blir det bara ljusare. Så i natt är det längsta och mörkaste natten. Det finns en mycket känd dikt som heter Tomten av Viktor Rydberg. Jag länkar till den här uppe. Jag la ut en liten film den 16 december och tänkte göra lite dagbok. Men idag är det den 21 och vad har hänt sedan den 16 december? Den 16 december var jag jättetrött och kunde nästan inte göra någonting på hela dagen. Men på söndagen den 17 december, då satt jag och jobbade nästan hela dagen. Jag tycker väldigt mycket om att skriva. Och jag skriver böcker för Liber. Jag skriver franskböcker till gymnasiet. Och just nu så håller jag på med rollspel till steg 3 i franska. Så det gjorde jag i söndags. Sen gjorde vi något väldigt speciellt i söndags. Vi var på en julkonsert med Undersåkerskören. Jag länkar till Undersåkerskören här uppe för att de är helt otroliga på att sjunga. Ni ska få se ett litet klipp nu. I måndags så åkte jag hemifrån 7:45. Jag jobbar på gymnasiet i Järpen och högstadiet i Duved. Så först hade jag en lektion på högstadiet i Duved och sen åkte jag till Järpen. På kvällen så hade vi middag på gymnasieskolan i Järpen. Och vi gick till en liten restaurang som heter Norpan och vi åt asiatisk mat. Sen kom jag hem, tror jag, klockan 9 på kvällen och då var jag jättetrött och gick och la mig på en endaste gång. I tisdags så jobbade jag som vanligt och igår, onsdag, så var det sista dagen i skolan, skolavslutning. Fantastiskt skönt. När jag kom hem så var jag tvungen att köra snöslunga. Det hade kommit ungefär så här mycket snö. Så en timma var jag ute och körde snöslunga. Väldigt bra att ha en snöslunga eftersom snön är väldigt tung. Och idag så är det den 21 december. Min 16-åriga son går på gymnasiet i Östersund på teknikprogrammet. Så han är inte hemma i veckorna. Och nu har han inte varit hemma på 2 helger heller. Så han kommer hem idag och det ska bli väldigt mysigt. Vi har inte julpyntat jättemycket. Vi har en ljusstake i fönstret och vi har en stjärna. Men vi har i alla fall en vit jul. Jag ska visa vilken fantastisk utsikt vi har från vårt fönster. Här ser man hela Åredalen. På vänster sida har vi Mullfjället och Åreskutan och på höger sida så har vi Renfjället. Och i mitten så går Indalsälven. Skidbackarna är alldeles nära. De går att se från vårt fönster. Och här har vi faktiskt skidspåret så här nära vårt hus. Så man går bara över på andra sidan skogen,
så har vi en milspår, 2 kilometerspår och så vidare. Idag ska jag fortsätta att skriva i några timmar och sedan måste vi städa, julstäda. Det har inte varit tid till innan. Jag har inte julstädat än. Sen ska vi gå och hämta en julgran. Och det gör vi faktiskt på våran baksida. Ni ska få se vad många granar vi har bara några meter från huset. Vi brukar låta granarna växa. Så att vi har julgranar att ta varje år. Jag undrar vilken vi ska välja i år. Vad tycker ni? Det finns ganska många fina. Idag har jag även gjort egna talgbollar till fåglarna. Jag hade ganska mycket älgfett i frysen. Och då tog jag älgfett och sen så tog jag olika havregryn och rågflingor och mjöl och frön som höll på att gå ut, alltså att datumet hade gått ut för länge sedan. Och så gjorde jag egna talgbollar och de la jag i den här fågelmataren som det heter. Det är många talgoxar som är och äter. Vi har ganska kallt, det är ungefär 15 grader kallt ute, så de behöver mat, småfåglarna. De tycker att det är jättegott. Kan ni många fågelsorter? Tycker ni att det är roligt att titta på fåglar? Det tycker jag. Den här är precis vid vårat köksbord så vi kan titta på fåglarna hela tiden. Idag är det torsdag och sen är det fredag och lördag och på söndag så är det julafton. Och man brukar kalla julafton för dopparedan. Så nu är det dan före dan före dan före dopparedan. Och varför heter det dopparedan? Om man kokar julskinka så använder man vattnet av julskinkan och doppar bröd i. Och därför så heter det dopparedagen. Då tog man allt gammalt bröd som man hade och sen så sänkte man ner det i det här feta vattnet. Och så åt man det tillsammans med julskinkan. Min man tycker att det är supergott. Jag tycker inte om det. Jag tycker inte om när brödet blir så här mjukt och degigt. Ja, det var lite vad jag har gjort sedan den 16 december. Nu är jag bara otroligt tacksam att jag är ledig i nästan 2 veckor. Jag kommer göra många filmer. Jag kommer att skriva mycket för Liber och jag kommer att vila mycket. Vad ska ni göra i jul och är ni lediga överhuvudtaget? Stor kram på er allihopa. Tack för att ni tittar på mina filmer. Hej då!